Från och med den 3 oktober kommer vi att se nya 100 och 500 kronors sedlar Men då dyker även de nya mynten upp i form av 1, 2 och 5 kronor. Riksbanken uppmanar nu att lämna in de gamla mynten innan den 30 juni nästa år eftersom de då blir värdelösa. De nya mynten kommer att bli hälften så tunga och en viktig del är att de nya mynten inte innehåller någon nickel. Detta är något som Sverige har som miljömål att minska. Och De mynt som lämnar plånböckerna och lådor där hemma kommer att smältas ner och göras om till annan metall.